Här exploderar rymdfärjan Columbia med 7 astronauter ombord. God kväll. Vi ska ägna en stor del av sändningen åt olyckan ovanför Texas i eftermiddags, då den amerikanska rymdfärjan Columbia bröts itu och förintades strax innan landning vid Kennedy Space Center i Florida. De 7 astronauter som fanns ombord befaras ha omkommit. Rymdfärjan skulle landa strax efter klockan 9 på morgonen lokal tid när kontrollrummet i Houston förlorade kontakten med besättningen. Då befann sig Columbia på 63 kilometers höjd och färdades med 6 gånger ljudets hastighet. Strax därefter kunde man i direktsänd TV se hur färjan bröt sönder i flera delar. Vittnen i trakten berättade om en explosion som hördes från himlen. Räddningsarbetare sändes genast till området och lokalbefolkningen varnades för att röra vid resterna av färjan som spritts över ett stort område. Orsaken till olyckan är fortfarande oklar. Ombord på Columbia fanns 7 astronauter, 6 amerikaner och en israel, den första israel någonsin i rymden. Deras familjer väntade vid landningsplatsen. Besättningen hade varit i rymden i 16 dagar och utfört mängder med olika vetenskapliga experiment, bland annat om klimatförändringar och miljöförstöring. Igår genomförde de olika tester inför landningen. Då fungerade allt på Columbia perfekt, rapporterade NASA. This is indeed a tragic day for the NASA family, for the families of the astronauts who flew on STS-107, and likewise tragic for the nation. Immediately upon indication of a loss of communications on STS-107, at a little after 9 a.m. this morning, we began our contingency plan to preserve all the information relative to the flight activities. I immediately advised the President and the Secretary of Homeland Security, Secretary Tom Ridge, at the point after landing was due to have occurred at 9:16, spoke to them very briefly thereafter to advise that we had lost contact with the shuttle orbiter Columbia and STS-107 crew. Med oss nu har vi vår korrespondent Stefan Åsberg som befinner sig i Washington. Hur har USA reagerat på den här olyckan? Olyckan har ju väckt väldigt starka känslor här i USA. 7 personer fanns ju ombord som ni hörde på färjan och deras familjer fanns på plats vid Kennedy Space Center för att ta emot sina nära. Och vi kunde ju också höra NASAs företrädare här, hur djupt rörda och hur mycket den här olyckan har påverkat de här personerna och hela organisationen. Det här är den andra stora rymdolyckan. Det kan ändå vara viktigt att säga i det här skedet att ingen person på backen i alla fall tycks ha skadats av de vrakdelar som ramlade till backen efter explosionen. Vad har du hört om möjliga orsaker till den här olyckan? Det rådde ju bra väder över centrala Texas när den här olyckan inträffade och den sista kontakten man hade med besättningsmännen tydde på att de hade allt under kontroll och att det här skulle bli en ganska odramatisk landning. Det man framförallt talar om här det är att besättningen var ganska orutinerad. 4 av de 7 ombord genomförde sin första rymdflygning och sen också att Columbia är den äldsta färjan i trafik. Den har gjort 28 flygningar. I och för sig de byggde de här färjorna och förklarade 100 flygningar någonstans. Men ändå så är det en av de spekulationer som framförs nu att Columbias ålder ska ha påverkat säkerheten. Skräcken för terrorattentat är ju stor i USA. Har några sådana misstankar framförts? Nej, inga alls. Både Vita huset, NASA, alla framför de signalerna att det finns ingenting som tyder på en terrorattack. Det här var en tragisk olycka, det tyder allting på. Tack så mycket, Stefan Åsberg. Det kommer att ta åtskilliga månader att utreda orsaken till den här olyckan. Så här säger en svensk rymdexpert om de möjliga olycksorsakerna. Ja, det man ser på videon är att den bryts sönder i små bitar. Och då måste den ha tappat på något vis kontrollen över vid återinträdet i atmosfären där normalt går med så här, undersidan av vingen först. Och det kan ju bero på antingen att den har rodrarna har ställt den på fel led eller att det här värmeskyddande lagret på något vis har förstörts på undersidan. Det är väl enda jag kan komma på rak arm, men annan sak, ja,
Kanske. Det finns något som heter lastrumsdörrar på rymdfärjan. Den har ett stort lastrum med stora luckor som öppnas. Och i rymden är de där luckorna normalt öppna på det här viset för att det sitter värmeradiatorer som gör att man håller temperaturen lagom ombord på rymdfärjan. På undersidan och insidan av de dörrarna. Och de dörrarna måste stängas ordentligt. Och det är en lång så att säga, söm som ska vara stängd. Om inte den här stängs ordentligt, då skulle man kunna tänka sig att någonting obehagligt kan inträffa. Och där är några timmar före landning så stänger man de här luckorna. Om de på något vis inte ordentligt stängda skulle också någonting sånt här katastrofalt kunna inträffa. Men det är väl de tre grejer jag kan tänka mig på rak hand. Spekulationerna pågår för fullt på internet om vad som kan ha hänt. Sven Gran tror att det var en ren olycka och han tror inte heller att besättningen har orsakat den. Det är inte det första jag kommer att tänka på, att besättningen skulle ha ett misstag. Tänkbart är det naturligtvis, men i det här skedet så är det inte mycket besättningen kan göra just i det läget på återinträdet. Då är det datorerna som kör. Vad kan ha hänt med dem, tror du? Har de omkommit omedelbart? Ganska på direkt. De uppfattar nog att någonting gick snett, men sen tror jag det var över väldigt fort. Det amerikanska rymdprogrammet har hittills varit ganska förskonat från allvarliga olyckor med ett stort undantag. Rymdfärjan Challenger 1986. Den 28 januari 1986 exploderade rymdfärjan Challenger under uppskjutning. Den då värsta olyckan under 25 år av bemannade rymdfärder var ett faktum. De sju astronauterna ombord omkom. Fyra rymdfärger återstod, Discovery, Atlantis, Endeavour och så den idag havererade Columbia. Haveriet är en katastrof för de omkomna astronauterna och deras familjer, för arbetet på att utforska rymden och för NASA, den amerikanska rymdflygstyrelsen. Projektet med rymdfärgerna och den internationella rymdstationen, som huvudsakligen finansieras av USA, har kostat omkring 50 miljarder kronor årligen. Och kongressen i Washington har med åren blivit allt mer kritisk till verksamheten. Ändå har NASA haft stora framgångar, framförallt med rymdteleskopet Hubble och rymdsonden Stigfinnaren som man lyckats skjuta iväg ända till Mars. Rymdfärgerna ska bemanna, så är det tänkt, den internationella rymdstationen, den som ersatte den havererade ryska rymdstationen Mir. Här utförs experiment på hur allt från metaller till människokroppen klarar längre perioder i viktlöst tillstånd. Kunskapen är avgörande för att kunna skjuta iväg bemannade farkoster till exempelvis Mars, en resa som tar 2 år. Troligen har Columbia inte klarat inträdet i jordatmosfären, om det beror på slarv med underhåll och montering av värmesköldarna eller på något annat blir nu en fråga för NASA att utreda. Christer Åström, Rapports vetenskapsreporter. Vad betyder dagens olycka för det amerikanska rymdprogrammet? Det vet vi naturligtvis inte ännu, men att det kommer att leda till avsevärda förseningar är fullständigt klart. Jämför man vad som hände 1986 efter Challenger-katastrofen så tog det flera år innan man var uppe så att säga på en normal nivå igen. Det som startar nu allra först är ju då ett omfattande haveri kommissionsarbete med att försöka hitta orsakerna bakom det här, vad som har hänt i samband med inträdet i atmosfären. Och först därefter så kan man lägga fram ett program för att se när kan vi komma igång igen, måste man bygga om de resterande färjorna på något sätt, vad är det som har hänt som inte får upprepas. Det kan alltså röra sig om en förskjutning på åratal framåt i tiden. Och USA finansierar också en stor del av det internationella rymdprogrammet. Vad betyder olyckan för rymdforskningen i stort? Ja, det är ett slag för all typ av rymdforskning kan man säga. Tidigare fanns ju Sovjetunionen med i bilden i olika former av rymdprogram. Deras roll är idag kraftigt nedtonad och faktum är att delar av det ryska programmet stöds ekonomiskt ifrån USA. I juli skulle ju Christer Fuglesang ha rest till den internationella rymdstationen, blivit första svensken i rymden. Hur går det med den resan? Ja, den är definitivt skjuten på framtiden. Man får nog säga att Christer Fuglesang har haft en fruktansvärd otur. Han har varit mycket nära att komma med tidigare. Nu var alltså resan inprickad och bestämd till juni. Nu skjuts den framåt på obestämd tid. Tack så mycket, Christer Åström. Här lämnar vi rapporteringen om den störtade rymdfärjan Columbia för den här sändningen. Och vi ska fortsätta utrikes. Chefen för FNs vapeninspektörer Hans Blix ska resa till Bagdad den 8 februari för ett...
Här exploderar rymdfärjan Columbia med 7 astronauter ombord. God kväll. Vi ska ägna en... Strax därefter kunde man i direkt sänd tv se hur färjan bröt sönder i flera delar. Vittnen i trakten berättade om en explosion som hördes från himlen. Räddningsarbetare sändes genast till området och lokalbefolkningen varnades för att röra... Rymdfärjan skulle landa strax efter 9 på morgonen lokal tid när kontrollrummet i Houston förlorade kontakten med besättningen. Då befann sig Columbia på 63 kilometers höjd och färdades med 6 gånger ljudets hastighet. Stor del av sändningen åt olyckan ovanför Texas i eftermiddags då den amerikanska rymdfärjan Columbia bröts i tu och förintades strax innan landning vid Kennedy Space Center i Florida. De 7 astronauter som fanns ombord befaras ha omkommit. Vid resterna av färjan som spritts över ett stort område. Orsaken till olyckan är fortfarande oklar. Ombord på Columbia fanns 7 astronauter, 6 amerikaner och en israel, den första israel någonsin i rymden.